Can't you smoke, feel the road? I know what could keep their eyes on me. Hallå allihopa och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så har vi en liten kort video som jag bara tänkte spela in helt random. Jag vet inte varför egentligen. Ni har kanske märkt om ni spelar FIFA 17, vilket ni borde göra allihopa. Så finns det nya paket, eller nya SPC challenges. Och en av dem är garanterad Team of the Week. Handelsbar, vilket betyder att man kan lägga ut dem på marknaden och tjäna pengar för honom. Så att jag har gjort ett litet lag. Ja, ni ser att alla sådana krav för att få det här paketet är då ibockade. Så att jag tror att det var det billigaste laget man kunde få också. Jag hade några av de spelarna i klubben redan, så att jag var tvungen att bygga något sånt lite random lag. Så att om vi kollar på paketet. Fuck, min kamera la av helt random. Den bara lägger av helt random. Jag vet inte om det förra inspelningen sparades, så förlåt om den typ stängdes av eller så. Hoppas att den sparades, att den inte raderades. Så att om vi kollar vad det står om själva paketet, så är det då: byt en trupp mot en spelare från aktuellt veckans lag när paketet öppnas. Vilket betyder då att när man öppnar paketet kommer man få en Team of the Week-spelare från det här veckans lag, som är detta laget, Team of the Week 15. Vi har Pogba, vi har, vem är det, Thiago, vi har Hazard, vi har Lacazette. Så jag skulle gärna vilja ha någon av de bästa spelarna här som man kan sälja, för att ja, det är väldigt dyrt att slösa två informspelare. Så att vi... Okej, för att få bort den dåliga packlacken ska vi öppna 35k-pack och få den walkout. Jag vet inte om den var walkout. Oh my god! Vi fick Dybala! What the fuck? Ey, vad är detta för 35k-pack? Vi fick Dybala i 35k-pack! What the fuck? Ey, grabbar! Det här kan vara en av de bästa 35k-packsen någonsin. What the fuck? Kolla på det här 35k-packet! What the fuck? Ey, det där var sjukt 35k-pack. Okej. Det där var... Vi har typ 700k i banken nu. Riktigt nice. Okej, vi ska öppna garanterade packet för spelaren från veckans lag för att se. Snälla var en walkout. Snälla EA. Alla EA-gudar. Snälla var en walkout. Vi kör nospack. Det var ingen walkout, tror jag. Snälla var en bra. Nej, jag fick Schneiderlin igen. Vad är detta? Dubblett. Jag har 2 Schneiderlins. Nej, det där är inte... Nej, vänta, vi måste quicksälja honom. Eller nej, vi kunde Oj, han är ju just det. Fan bra, han är ju... Det går ju att sälja honom nu. Det är fan nice. Kolla. Schneiderlin här, vänta. Schneiderlin. Vänta, hur mycket går han för? Okej, det är inte jättemycket, grabbar, men vi har fortfarande tjänat på det här packet. Fan nice, vi fick Dybala och Schneiderlin i en packöppning. Jag vet inte ens när den här videon kommer ut. Jag spelar in den här innan Q&A, men jag tror att Q&A kommer komma ut före. Men då har vi alltså Dybala, så vi ska sälja. Jag kommer nog sälja honom, jag kommer nog inte behålla honom. Jag tror att det är ganska bra att sälja honom nu. Nej, att han går för 120k och han har 85 rate, det är inte dåligt, alltså. Det är inte dåligt. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Det var väldigt kort, jag vet, förlåt för det. Men ja, tack för att ni tittade, så ses vi i nästa video. Har du sett det bra allihopa? Hej då. What?